Achilles var namnet på den grekiska guden som dödade Hektor i det trojanska kriget. Hans mor hade enligt sägnen doppat honom i den magiska älven Styx och gjort honom osårbar. Problemet var att hon hade hållit i hans ankelhäl när hon sänkte honom ner i älven och då kom inte vattnet åt denna kroppsdel. Han var då osårbar, men det visade sig när han fick en pil i hälsenan så kunde man ta död på honom. Idag ska vi prata om Achilles eller hälsenproblematik och smärta och framförallt vad vi ska göra åt det. Innan vi kikar på övningarna ska vi titta kort på varför det kan bli problem i hälsenan. Vår kropp när vi rör oss ska vara symmetrisk och alla olika delar ska ta ut sin funktion för att det ska bli en bra och effektiv rörelse. När det låser sig och blir stelt så påverkas rörelsekedjan, vilket gör att det kan bli för stor belastning någonstans och då blir det efter en tid smärta. När det gäller just Achilles eller hälseneproblematik så kan det orsakas av att det är en låsning i foten, en vadmuskel som inte fungerar som den ska, en höft som inte är stabil nog, en ländrygg som inte är rörlig nog så att det gör en påverkan på nerverna som sköter musklerna till vaden och så vidare och så vidare. Så när du behandlas eller du ska göra de här övningarna som du ska få nu så ska du ha det i åtanke. Det är inte hälsenans fel att du har ont i hälsenan. Det är kroppens sätt att röra sig. Och nu ska vi kika på hur du bäst gör detta. Övningen liggande 90 syftar på att du ska lägga dig med någonting. Det kan vara en stol eller en soffa eller någonting. Så att du ligger med 90 grader i höftleden och 90 grader i knäleden. Så lägger du armarna med handflatorna mot taket, cirka 45 grader utåt. Och så ligger du och slappnar av. Liggande 90 är en passiv övning när det är tyngdkraften som får effekten att verka. Och eftersom det är motkraft vi vill åt så gäller det att lägga på ett golv och inte i sängen. Men du kan gärna ha en matta under kroppen. Om du är så pass stel i bröstryggen så att huvudet landar på det här sättet så bygger du upp någonting i nacken så att du har en neutral nacke så här. Och så får du heller efter tid bygga det neråt, neråt, neråt tills huvudet har en sån här position. Liggande 90 är en utmärkt övning för hela ryggen och höftpartiet, höftledsbären. 5-10 minuter varje dag. Fotcirklar börjar med att du spänner lårets framsida och trycker baksidan av knät mot golvet. Tar tån mot dig, eller alla tårna mot dig på ena foten. Den andra foten lyfter upp, knyter händerna under eller bakom låret. Har en horisontal vad här, inte upp där, inte där, men horisontalt. Och så beroende på hur stark du är så tar du 30 cirklar med klockan, 30 mot klockan och 30 upp och ner. Tar du 30, 30, 30 så vill detta vara 90 cirklar. Vi tar på andra sidan. Spänner här. Tån mot dig. Händerna under så. Och gör cirklarna. En utmärkt övning för alla typer av problem i fot, ankel, vad, knä. Men även vad som helst annat om nu det är funktionen i foten och vaden som är begränsande för din kropp. Cat-co eller cat-cow gör det med att du krummar ryggen och tar hakan mot bröstet och spänner armarna så att bröstryggen kommer upp mot taket. Nästa fas svankar du i ländryggen, kikar upp mot taket och pressar skulderbladen mot varann. Cat. Cow. Cat. Och här ska du se till när du är kon att du inte kommer där utan skulderbladen här åker ner så att du tränar skulderbladen att åka tillbaks på bröstryggen. En 20-30 gånger. Och andas gärna in på kon och ut på cat.
helikoptern så lägger du understa benet lite öppet i höften. Nedersta armen rak. Översta armen rak och översta benet rakt. Och så följer du översta arm och översta ben som en liten helikopter. Du kan också försöka lägga skulderbladet ner här på baksidan. Och bröstet fram. En utmärkt övning för rotation i hela ryggen. Och repetera på andra sidan. Övningen korsfästad börjar med att du lägger händerna rakt utåt, handflatorna ner i golvet. Ena foten upp så här. Låter den foten gå ner i marken och kika motsatt. Här ligger du en minut. Och det är en jättebra övning för rotation i ryggrad, nacke med en stretch av sätesmuskulaturen samtidigt. Lägg också märke till om du känner någon skillnad i hur stel eller mjuk du är från den ena till andra sidan. Och det ger en god indikation om att du är osymmetrisk eller inte. Känner du att du är mer stel ena hållet så är det ett tecken på att du får göra den här övningen ännu mer. Då har vi kikat på några viktiga övningar som gör att du kommer stärka dina vadmuskler, förbättra din funktion i höften och ryggen, och det är det som kommer göra dig smärtfri. Kika gärna på våra andra övningar och hur vi förklarar olika smärtproblem på vår YouTube-kanal eller vår hemsida naprapatlandslaget.se, där vi har en mängd olika symptom och smärtproblem som vi utforskar vad som egentligen är problemet och vad du ska göra åt det.